Och så ska vi till Sri Lanka. Och det är midsommar. Ser du någon? Nej, inte än, men vi ska göra det, tror jag. Centrala Sri Lanka och man odlar te här. Hej, hej! Vi är i ett tepåse. En tepåse? Jag menar teodling. Teodling. Kolla vad fint! Det gillande templet i Bandulla och vi ska gå in i några grottor och så kolla där. Vad är det för att göra med det? Vad ska han? Det är sin familj. Wow! Åh, oh, kolla det är mig! Regnskogen och vi ska träffa apor och bambuträd har vi sett och det är jättekult. Man får ropa i naturen. Shh, hör ni aporna? Okej, berätta nu vad vi ska göra. Vi ska gå på safari och det ska bli jättekul. Vad är klockan nu då? 5:30. อีสาน